Windows down, scattered clouds, smell of spring outside, open road, you sitting. I förra avsnittet stannade vi till och ankrade längs Costa Blanca på väg söderut mot marinan som vi har bokat för vintern. Let's go somewhere far away, as if all I have is you, and I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Ön Tabarca som ligger söder om Alicante, mitt emot Santa Pola. 80 bofasta. Spaniens minsta ö där det bor folk på. Dagersignalen uppe, kanske för sista gången denna säsongen. Vi ligger nu utanför ön Tabarca. Och efter detta så blir det fastlandet och vintermarina. Windows down, scattered clouds, smell of spring outside, open road, you sitting close. Let's go Här har vi östra sidan av ön Tabarca. Det är bara busch. Här framme ser det ut att vara en kyrkogård eller någonting. Och fastlandet har vi där. Medelhavet har vi där. Kungen av alla fåglar. Är det du? Är det du? Jag snart och väntar där så bara stött bak. Days are full, and I'm spending with you. So let's go somewhere far away. Och här har vi rullat. Syns på båtarna. Rulla, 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 rulla. Sista natten med sånt rull på ett bra tag. Nu har vi vant oss. Men man får ju inte så bra sömn. Ska vi inte ligga här några nätter till? Nej. Varför inte? Nej. Jävla rullhål. Och här är den lilla hamnen på Tabarca. Det är inga kostigar precis. Det är raka vägar in i Tabarca City. Och här har vi Tabarcas enda livsmedelsaffär. Ja, ska se om de har pann. Hola! Och stora torg. Tanten sitter utanför idag igen. Ja, tar sina positioner. Ja. Här har vi sista
dagen på högsäsong på Tabarka. Det är stängt överallt. Han har tyskar som sitter. Och 60 spänn från öl. Slut på säsongen. Det är ändå en 28 grader 1 oktober. Lite folk som åker ut här, men inga solstolar. Hej då Tabarka! Tack för denna gången. Denna roliga natten. Och en fin promenad på ön. Nu lämnar vi innan turisterna invaderar denna första dagen på lågsäsong. Och där framme har vi Beyond. Och fiskebåtar. Jaha, det här var sista seglatsen för i år. Vi är på väg till vår vinterhamn i Torrevieja. Och det blåser ingenting. Och havet är helt platt, bleke. Dyningar är här så vi gungar från sida till sida. Där framme har vi Beyond. Torrevieja ligger i alla fall där. 4 timmars resa i 4 knop. Det är det sista seglatsen för den här säsongen. Ja. Hur känns det? Det känns faktiskt helt okej. Det ska bli skönt att få lägga till i Torrevieja och binda fast båten. Sova lugnt, stilla, tillgång till rediga duschar och toaletter och närheten till stad. Ja. Andra vänner, kompisar. Träffa gamla vänner. Ja. Ja, det ska faktiskt bli skönt. Ja. Vi behöver break. Ja, det behöver vi. Och slippa rullet. Det är först en väldigt stor del av längtan till marina. Men den här friheten att hoppa i badet och mata fiskarna, ja, det kan vi göra ändå. Bada med fiskarna kan vi inte göra. Sitter du och sover? Det blev kanske ändå en seglats, sista seglatsen. Ja, nu är det riktigt fin segel. Ja, faktiskt. Vad håller vi för fart? 4,7 knop och det blåser 11. Och vi har till och med lyckats hålla oss före Beyond. Eller vi har lyckats. Han har inte lyckats komma ifatt oss. Vilket är helt otroligt. För det har faktiskt inte hänt förut. Det är en fantastisk sista tur för i år. För när vi kommer in i vinterhamnen lär vi nog inte sticka ut igen. Så det här var trevligt. Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Där har vi långa La Mata-stranden. Och det där ska vara Torrevieja då.
Torrevieja. Innerhamnen. Lugnt. Stilla. Det är dubbla budskap om man får lov att ankra här eller inte. Vi ska göra det ikväll. Sen ska vi in i den marinan där. Marina Salinas. Har 3 mariner. Så vi hoppas vi inte blir bortkörda. Det står lite olika i Näveli. Nu ska det bli bra detta. Vad händer här nu? Det är skumt. Tampar och vattenslang. Oj, vad nära den båten är. Så håller jag här. Alf, vad gör du? Du är på brygga. Va? Hur känns det? Det känns ovant. Men det känns bra. Alldeles stilla. Mm. Inget rull. Här har vi vinterplatsen i Torrevieja. Ändå skönt. Marina Salinas. Tidigt på morgonen. Söndag. Så tidigt är hon inte. 8:30 kanske. Men nu är det bara att kliva av båten. Så kan man promenera. Det kommer att bli mycket mer av den varan. Men när vi ligger i marina än vad vi har gjort till Ankars. Och det är skönt. Vad händer här då? Så är det inte så mycket att titta på. Vi har satt på den igen. Yes. Du har ju putsat. Ja, Nej, första du gjorde när du kom till Torrevieja var putsa. ja, så var det faktiskt. Ja. Men det blir fint. Ja. Ja. Ställ upp det. Vad sysslar du med? Plockepinn. Jag bygger en trappa. Skulle filmat dig när du kom cyklande med brädorna. Helt färdig. Ja, det blir bra. Så vi kommer upp på vår båt här i hamnen. Men alltså det är ett jäkla kliv vi måste ta. På E-bryggan här i Marina Salinas i Torrevieja. Och i eftermiddag blåser det en del. 20 i byarna skulle det bli. Jag vet inte vad det är nu. Men vi ligger lugnt och fint här. Tada! Det gick snabbt. Jag hann bara gå en sväng och duscha och sen så är vår, vad heter en sån? Påstigningspall. Men den är nästan lika stort kliv upp här som det är på båten. Ja, men sen är det där uppe man vill stå för och liksom fånga. Men vi får prova att använda det. Det är bra. Vi kan ju sänka den, alltså göra det. Ja. Jag ska prova den. Ja, den här jävla rutan har vi ju tätat ett par gånger. Men så är det inte någon sån här riktigt bra massa. Men då skulle jag idag börja pilla bort det där för att sätta i ny. Men titta här. Oj. Jag får försöka demontera hela jävla rutan. Och sen då limma tillbaka den. Okej. Ja. Ja, bra, då har du en ny grej på listan som du inte visste. Nej, jag hade täta fönstret men inte Inte replace. det här. Okay.
nog bli spännande. Du mumlar, vad säger du? Jeanneaus ingenjörer som räknar ut att man ska sätta en ruta på detta viset. Ja, men det är... Håll i huvudet. Ja, det är det fan. Igen. Där borta är den kritiska punkten. Millimeter för millimeter. Jag har ingen aning vad en sån här ruta kostar på Jeanneau, men jag dippar på 4 000 spänn. Ta inte sönder den eller? Nej, jag ska inte. Jag tar sönder någonting annat. Genom att ta en millimeter i taget. Men den satt där. Det var väl bra. Så, nu kan du komma upp här. Ja, kommer jag upp. Hur ser detta ut? Ja, jag skulle ge oss en 50-50 chans att vi inte spräcker den här ute. Kan gå. Nu är det inte mycket kvar. Vi går och se hur det ser ut där ute. Rutan är nästan helt borta. Ja du. The moment of truth. Det är verkligen sista. Nu är den loss. Och hel. Ja. Sådär här. Nu har vi Den sitter aircondition. här. Ja. Här får du epoxia. Och sen ska allt det här tas bort och rensas. Sikt. Ja, vi fick bort rutan. Hel. Det är steg 1. Du har kaffe? Detta är som de har limmat på Jeanneau. Och sen har vi försökt att täta med den här ovanpå. Den här ser man ju, så här har det aldrig hållit riktigt jävla tätt. Ja, då ska det bara rengöras alltihopa här. Det går säkert jättesnabbt. Vi ger oss på det. Tar väl en kvart eller något. Vad händer nu då? Jag har spacklat lite gelcoat här. Jag släppte ju en massa här. Ja. Jeanneau-skit. Och sen har vi rengjort. Och ja. Och imorgon ska vi limma en bit rutan. När vi har släppt till detta. Då är det så här. Att först så kommer vi ha den av. Det kommer vi då ruta på massa sånt svart är vi där. Och sen håller Rickard i den änden och du i den änden. Och sen håller ni och så hjälps vi då åt allihopa och styra den mot. Och då låter vi Rickard lägga dit sin ände först, där borta. Och sen så ska vi då försiktigt hålla in den så. Det blir skitbra. Då kan vi släppa. Då kör vi. Den här gigs. Har du gjort rent strupen? Ja, jag har torkat både rutan. Kaj, vad han nu heter.
kostar 25 miljoner. Så. Okej. Ja. Det var ju faktiskt ingenting. Nej, det ska ju hålla tätt där, ja. Precis. Så det är nästan så att man inte vill att det ska sitta så jävla bra. Nej. Om man behöver ta loss det. Ja, den dagen man behöver ta loss det här. Om inte detta blir bra nu. Fy fan, säger jag bara. Ja. Det har något supertunt blad. Ja, det var en arbetskamrat till mig som skickade och tipsade. Använd fiskelina. Trådad fiskelina eller något sånt. Ja. Ja, han sådana höll på med sågblad. Det var ju om tunn. Ja, vi har ju också sån. Ja. Okej. Nu står den på brickan här bakom. Jag ska flytta bak 1 millimeter så. Och så börjar jag fälla in lite lättare. Ja. Nu ska den in. Ja. Så, då håller du bara där. Nu får han inte åka ut och ta in att han ska vara blickstilla där. Ja. Så. Det borde bli spindel. Ja. Det var snitsigt. Detta var den lätta delen. Exakta vinklar mellan alla dem. Så fan, när du övar på länge. Ja. Du håller den. Ja. Där. Där. Hur länge ska detta sitta? Jag vet fan. Till nästa seglingssäsong. Men sen är det på, alltså massan har ju säkert bundit upp det. Ja, det tror jag. Här har du ju möjligheten att lägga någonting under också. Jag skulle vilja ha lite till. Sådär, nu är rutan åter på plats. Den sitter i spänn med Alfs patenterade spännfix. Vi kan mejla beskrivningen om det är någon som är intresserad. Viktigt är den tejprullen där. Och polish, det ska vara den här International Polish också polish. Och tejprullen bakom skårna där. Exakt så ska man göra när man sätter rutan i spänn på en Chanel Salade 2005. Så då har spännet avlägsnats. Jag har varit över natten, hela dagen och över natten. Rutan sitter där. Frågan är nu bara om det håller tätt. Nej, han är inne pillar. Vad tror du? Kanske. Du får sig inte in. Ja. Ja, det kom in lite här. Där framme. Där framme. Här. Ja. Men här där det var läcka från början är det torrt. Jessica var ju lika glad i alla fall, men vi fick göra om alltihopa, bara ta loss rutan. Men denna gången med tvinnad fisklina, så att det gick ganska fort. Och så rengöra alltihopa och använda primer. Vi fick primer rutan och vi fick primer på båten. Sen så gjorde vi om alltihopa, sen blev det tätt. Vi filmade inte andra gången vi gjorde det för jag var så upprörd. Så jag tyckte det där behöver inte komma på film.
värmesäck i handen och ska kasta upp det där. Det blir en hel del sopor när man är ute på båt. Och så här ser det ut då i Portimao. Det är en fin hamn. Och där ute ligger då Mystic och svajar på ankaret. Och här kan man fylla bensin. Nämen! Här ligger en sten. En svensk flagga. Och Taipan. Där måste jag hem till båten och se om jag hittar vem det är som har lagt den här. Vad kul! Ligger på en bensinpump där. Gör den. I Portimao.